Hallå och välkomna till den här videon. Idag tänkte jag busringa för första gången. Och då hade jag tänkt att Lämpa här skulle skriva en liten text på GÖ som sen spelar upp för den här Anne-Marie. Vänta. Vet du det? Alltså, syns jag? Ja, den här är på. Alltså, ja, då skulle du sitta för jädra huvudet och skymma ansiktet. Nej, men det... Så då sa vi hashtag 31 hashtag. Då kommer vi på dolt nummer. Allt vi behöver göra är att spela upp den där texten. På min egen deledon. På min egen deledon. Alltså, om du kan klippa bort den här biten och så typ... Ja, jag vill se... Noll... Jag hoppas att det går. Så... Har du skrivit någonting? Nej. Gör det. Hejsan. Okej, jag trycker här snart. Nu har du... Är du... Det är så när du... Nu ska vi se. Någon svarar och sätter upp på texten. Ska jag på Deledon? Ja. Snälla. Alltså, det här går... Jaha, det här funkar inte. Det här går inte. Det är för pinsamt. På riktigt. Okej, nu ringer vi inte under dolt nummer. Okej, lämpa pallen så jag gör det här själv. Nej. Alltså jag kom fram, men det var ju en där telefonsvarare. Nu ska vi ringa till Britt-Marie istället. Ben. Hej du. Jaha, jag slog fel nummer. Nej, men jag kan inte ringa så där. Hej. Snälla, svara. Och när det funkar, då ger jag upp. Hejsan, det här är Märta.
Ida, och jag undrar om du vill komma över till mig och ta lite kaffe och snacka om hur dagen har varit. Mm. Nej. Hålla på den kärringen. Kattis är svara. Okej, vi spelar upp den där från någon annan. Om vi får tag på fotvård och taktil. Nej, nej. Så ringer mig inte till Torsten Lund, Britt-Marie Kristina Lund. Vi kan ringa till någon Torsten istället. Torsten svarar nu. Yes! Den svarar ändå! Okej, nu har typ Lämpas telefon har bara typ 2% kvar, så vi måste ladda, så vi kan inte busringa mer, så hejdå!